har precis avslutat en södra stämma i Kalmarsalen och jag står här med en nyvald Anders. Vem är Anders? Anders Roman heter jag, född och uppvuxen i Gränna och har lite industriell bakgrund, jobbat på Electrolux och har funnit mitt skogliga intresse framförallt från hobbyt jag börjar med, men har ju varit väldigt engagerad i den sidan och ser ju skog som, ja, det är ju en förnyelsebar produkt som kommer vara, ja, kommer överleva oss alla i framtiden. Så att det... Ja, men det låter ju intressant. Skoglig bana som hobby. Hur börjar man något så stort som en hobby? Nej, men om man har en dröm, har lite frihet och får kunna få vara ute i sin mark, det är ju i alla fall en intressantare kanske både placering och något man kan köpa för att bjuda sin kompis på en jakt, eller man kan tända en brasa med familjen, eller och så är det någonting som växer och är ständig tillväxt i som man kan förvalta och utveckla. Och nu ska du utveckla Södra genom att bidra i föreningsstyrelsen. Hur ser du på uppdraget? Det är otroligt spännande. Jag har ju en annan bakgrund också, att jag har jobbat med rekrytering och motivation med människor, så att jag ser ju att Södra är ju egentligen ett tillväxtföretag där man kanske kan jobba mycket med vidareförädling både för medlemmen och för kunder som köper våra slutliga produkter, som jag tror kommer vara väldigt intressant att se hur man kan få ihop hela den här kedjan på ett väldigt effektivt sätt. Ja, du har en tilltro till Södra, det hör jag alldeles uppenbart. Varför ska man tro på Södra som medlem? Jag tror att Södra har förutsättningar att vara en av de mest effektiva organisationerna att hantera den här typen av både avverkningar och förädling och få ut det här i marknaden. Det låter bra. Då önskar vi dig lycka till i styrelsen. Tack så hjärtligt.